Att måla tak. Solen gassar på målare Bengtssons tak. Han kisar mot himlen, säker på sin sak. Redan från barnsben har han blivit van. Ja, hans far var precis likadan. När det gick snett så skrattade han lätt, gjorde om och gjorde rätt. Nu står han beredd inför dagens skift. Att måla tak är hans livsuppgift.